Välkomna till Tårtapåsket vi föreläser idag, som handlar om normalisering och normalformer. Och vad är då normalisering och normalformer? Jo, normalisering är en teori som handlar om, kan man säga, hur man undviker en dum design på sin databas. Och de här normalformerna vi ska prata om, det är regler som man lägger på hur databasen, hur tabellerna får se ut. Och om man då följer de reglerna, ja, då ska man då slippa i alla fall vissa typer av regler. Och för att försöka förstå vad vi menar med dum design så ska jag börja med ett exempel. Företag av något slag, och det företaget köper varor, bilar och lastbilar och andra saker som de använder i sin verksamhet, och så vill vi ha en databas som håller reda på varifrån vi köper de här sakerna och vad de kostar. Så jag börjar med att göra en tabell här som till att börja med har två stycken kolumner här som heter vara och leverantör. Till exempel så köper vi varan bil från, Volvo hade jag. Och vi köper även bilar från Saab. Jag har inte orkat ändra exempel på Indonesien. Vi tänker att vi köper bilar från Saab. Och så köper vi också lastbilar från Saab. Nu på riktigt så är det ju Scania som gör lastbilar, men vi tänker oss att alltihopa är en enda firma som heter Saab. Och dessutom ska vi köpa magnesium. Och det köper vi från en firma som heter Astra. Och i den mån den finns så är den väl inte, heter den säkert inte Astra längre, men vi tänker oss i det här exemplet att det är så. Och vad det här betyder är alltså att vi köper bilar från Volvo, vi köper bilar från Saab också. Om jag i det här företaget nu upptäcker att ja, jag behöver en bil till, varifrån ska jag köpa den? Jo, jag kan välja mellan Volvo och Saab. Och så har de priser också, de här sakerna. När jag köper en bil från Volvo så kostar de 100 000. Men när jag köper från Saab så kostar de 150 000. Lastbilar som jag också kan köpa från Saab kostar 400 000. Och magnesium som jag köper från Astra kostar 3. Sen vill jag också veta vilken stad som varje leverantör är i. Så jag gör en kolumn stad. Då är det så att Volvo ligger på alla möjliga ställen, men här tänker jag att det ligger i Torslanda. Saab, medan det fanns då, låg på alla möjliga ställen, men eftersom vi pratar om Saab Scania här så säger vi att Saab ligger i Södertälje. Och Saab ligger fortfarande i Södertälje på nästa år. Och även Astra ligger i Södertälje. Och dessutom tänker vi oss att vi vill hålla reda på folkmängden i städerna. Om jag plötsligt måste köpa väldigt mycket magnesium så att Astra måste anställa nya, då vill jag veta hur mycket folk bor i Södertälje. Så jag gör en folkmängdskolumn här också. Det blir en sista exempel. Och Torslanda säger vi har 80 000 invånare och Södertälje säger vi har 50 000. Så. Det är vårt exempel här. Vad är det som är nyckeln i den här tabellen? Ja, det beror ju förstås på exakt hur man tolkar det här. Men något förslag på nyckeln. Ja, vara funkar inte som nyckeln. Vi ser att det står bil på rader trots. Ja, det går inte.
Vara och pris. Vara och leverantör. Ja, det beror ju på. Jag kan köpa 100 000 kronors bilar från Volvo och 200 000 kronors bilar från Volvo. Då skulle vara leverantör och pris behövas. Men nu tänker vi oss att ja, alla bilar från Volvo kostar 100 000. Så då blir det vara och leverantör tillsammans. Det är alltså inte att jag har köpt en bil från Volvo och sen köper jag en bil till. Då ska jag ha från Volvo, så ska jag ha en bil till när jag ska bli med. Utan det här betyder att ja, bil levereras från Volvo, bil levereras från Saab. Så det här är mina billeverantörer. Så vara och leverantör bildar en sammansatt nyckel. Och min fråga nu då är, kan ni se några problem med den här tabellen? Något förslag på någonting som inte verkar bra? Mm. Det kan ju vara ett problem, men å andra sidan, om företaget nu köper bilar från olika leverantörer från Volvo och så, då behöver ju det vara med i databasen. Så att, det är i så fall kanske inte ett problem med själva databasen, som hur det organiseras på. Om du ska ändra folkmängden så är det färdigt. Ja. Folkmängden i Södertälje, när det flyttar in en ny person i Södertälje så måste vi ändra, inte på ett ställe utan på varje ställe där vi har ett företag i Södertälje som vi köper någonting ifrån. Vi brukar prata om redundans här. Att samma sak lagras på flera olika ställen. Och problemet är ju i och för sig att det tar en onödig massa plats i databasen, men kanske mer just det där med ändringar, att om jag ändrar någonting så kan jag komma ihåg att ändra på flera olika ställen. Så det är redundans, alltså dubbelagning, det är ett problem. Någonting annat som jag tycker verkar konstigt på tabellen? Något förslag? Det är lite svårare det här. Ja, en sak som jag tycker är ett problem här är att vissa saker kommer inte att gå att lagra. Säg till exempel att jag vill lägga in en ny leverantör här. Atlas Copco i Örebro. Men än så länge har jag inte köpt någonting från Atlas Copco. Det vill bara lägga in att Atlas Copco finns. De ligger i Örebro och Örebro har en viss folkmängd. Då kan jag tyvärr inte göra det för att jag måste ha en vara att stoppa in för Örebro, Atlas Copco och Örebro lag. Så om jag inte har en viss vara köpt från en leverantör, ja, då kan jag inte lägga in en leverantör. Och det betyder också att om jag sluta köpa bilar från Volvo och stryker den här raden med bilar från Volvo, då automatiskt försvinner all information om Volvo och för den delen om Torslanda också. Så att vissa saker kan inte lagras. Leverantörer utan varor går inte att lagra. Och städer, om det visar sig att näringslivet i Kumla är väldigt bra och jag tänker börja köpa varor från leverantörer i Kumla, så vill jag lägga in Kumla i min databas. Nej, det går ju inte heller. Vad ska jag skriva? Här ska jag skriva Kumla, folkmängden i Kumla. Men vad ska jag skriva här på nyckeln? Nej, det går ju inte. Så Kumla kan inte lagras utan leverantörer i Kumla. Och det är ju egentligen samma sak, eller samma typ av problem som det här med att Torslanda försvann om jag tar bort Volvo. Så vissa saker går inte att laga. Ja, det är ju så att har man en nyckel i den så får det inte vara tomt. Man skulle ju kunna hitta på en vara som heter ingen vara och en leverantör som heter ingen leverantör. Och sen lägga in Kumla.
och ingen vågar in en leverantör. Men sen när jag ska lägga in Arboga, ja, vad ska jag då skriva? Ingen leverantör 1 och ingen vågar 1 eller 2. Det blir väldigt krångligt. Så att allting går ju att göra, men det blir så praktiskt. Så vissa saker kan inte lagras. Och sen har jag ett tredje problem här. Som jag vet inte om jag har en förslag på det. Jag skulle säga grötig betydelse, eller grötig semantik. Vad betyder den här tabellen? Om ni har en tabell som heter kunder, med kundnummer, namn och adress, ja, då är det ju uppenbart så att den tabellen handlar om kunder. Och på varje rad står det information om en kund. Men vad handlar den här tabellen? Vad ska vi kalla tabellen? Ja. Det brukar vara en sån här bra sak att, ja, om det är rätt att hitta på ett namn på tabellen, kunder, monster eller liknande, då är det förmodligen en bra tabell för att, ja, den har en tydlig betydelse. Men den här, vad heter den? Inköp eller leveranser eller något sånt, fast vad har folkmängden med leveranser? Ja. Det känns lite grötigt. För att jag skriver grötig semantik, alltså semantik är betydelse, vad betyder det? Det är lite oklart vad det här betyder. Om vi ska lösa det där problemet, eller de här problemen, vad bör vi göra med den här tabellen? Dela upp med mindre. Lösningen är förstås att dela upp i flera tabeller. Och då kan man ju säga så här att det bästa hade kanske varit att inte bygga den här tabellen överhuvudtaget, utan att börja från början med att göra separata tabeller. Och om man inte börjar med att gröta ihop tabeller, utan börjar med eriga, då blir det ganska ofta en bra design när man utgår från det. Men det är inte säkert, för att jag kunde ha gjort ett e-diagram som hette leverans till exempel, med bara leverantör, pris, stav och folkmängd. Ja, och så översätter jag det e-diagram, så blir det precis den här tabellen. Så att börja med e-diagram eller någon annan högnivåmodell, någon annan konceptuell datamodell, underlättar och gör ofta att man slipper den här typen av problem, men det är ingen garanti. Och inte heller är det alltid så lätt att veta hur man ska göra uppdelning. Och med den här tabellen så kan man ju tänka sig att, ja, vi vill kanske ha en separat leverantörstabell, för det verkar vara en del information om leverantörer. Och kanske en separat statstabell. Och ofta kan man klara de här problemen genom att bara följa en väldigt enkel regel. Jag skriver så här, enkel heuristik. Enkel regel. Som säger att varje tabell ska handla om en typ av sak. Och på varje rad i en sån tabell så ska det vara data om en sån sak. Jag skriver upp. Varje tabell ska handla om en typ av sak. Och på varje rad ska det vara data om en sån sak. Till exempel har vi våran tabell över anställda så här. Ja, då är det ju ganska uppenbart att den här tabellen handlar om anställda, det tycker jag så. Och på varje rad så kan vi ha den anställdes nummer, den anställdes namn, den anställdes telefonnummer, den anställdes chef,
nummer 16 till exempel. Vi kan ha den anställdes lön, 10 000. Allt det där är ju data om en anställd. Och sen kanske man vill ha telefonnumret till chefen så att man kan ringa till den anställdes chef. Och då börjar det bli lite konstigt. För chefens telefonnummer, är det egentligen data om den anställde? Nej, det är ju telefonnumret här är den anställdes telefonnummer. Men här så är det den anställdes chefs telefonnummer. Det börjar bli lite tveksamt om man ska ha med det där. Så att följer man den här heuristiken så kan man ofta göra en bra lösning. Ta bort den där kolumnen till exempel. Men det är inte alltid det så lätt att ens bestämma sig för vad är de här sakerna som finns i databasen. En typ av sak. Och analyserar man det här en stund så kommer man fram till att det faktum att vi köper bilar från Volvo, det är en sak. Det känns kanske inte så mycket som en sak. Men det är en av de saker som ska finnas här i databasen. Det som finns i databasen. Och då är det inte alltid helt uppenbart hur man ska göra den här uppdelningen. I det här fallet, som ändå är väldigt enkelt, skulle vi kanske lyckas göra det. Och i det här fallet, om vi hade telefonen mot i chefen, så är det också ganska lätt att dela. Men för de fall när det blir lite krångligare så ska vi lära oss då den här teorin med normalisering och normalform. För vi behöver det när det blir lite krångligare. Och för att hålla koll på vad vi själva gör så att man inte sitter och gissar en massa grejer. Och då finns det ett antal normalformregler på hur tabellerna måste se ut. Och vi ska prata om första normalformen, andra normalformen, tredje normalformen och sen en ytterligare normalform som heter Boyce-Codes normalform. Alltså regler på hur tabellerna får se ut. Och ju högre normalform man har, alltså två på högre än ett och så vidare, desto fler regler lägger man på. Så att till exempel Boyce-Codes normalform, har man en tabell som uppfyller Boyce-Codes normalform, då uppfyller den även de här tidigare normalformerna. Om vi börjar med första normalform, som jag tror att jag kanske nämnde tidigare någon gång också, så säger den egentligen bara att tabellen ska innehålla enkla atomära värden. Det vill säga, i varje ruta i tabellen får vi bara stoppa in ett enda värde. Till exempel att, ja, vad har jag för telefonnummer? Ja, 10-12. Om jag försöker stoppa in flera telefonnummer i samma ruta på det här viset, ja, då bryter man mot första normalformen. Eller kanske ännu värre, att jag lägger in att jag har flera chefer. Det bryter också mot första. Och ofta går det inte ens i en vanlig databashanterare som driver en SQL-server lägga in flera saker. Har jag en chefskolumn här som är ett heltal, då kan jag bara lägga in ett till. Däremot i en textkolumn så kan jag sätta kontrar mellan olika saker. Så att där går det att bryta mot första. Ska man tänka där, man ska till exempel ha JSON-objekt eller liknande i en databas som hanterar data på det sättet och mer strukturerat men som ändå till en viss till objekt så på det sättet. Man till exempel med skulle knyta leverantör till en stad och sen har varor i en om man gör strukturerat så är det ju på den tabellen. Ja, då får man ju, det man gör i relationsdatabasen är att man har en separat tabell och så man har flera stycken som ska kopplas ihop. Till exempel ett många till många samband, då får man göra en separat tabell. Så att de här lösningarna ska man undvika. Okay. Lägger in flera grejer. Hade det varit så att vi hade ville ha flera telefoner, ja, då får vi ha en separat tabell. Okej? Okay? Det är första normalformen. Den hjälper oss ju egentligen inte
med det här. För att det här är redan första molnformen. Ni ser ju att det är bara ett värde i samma ruta. Möjligen skulle man kunna säga att jag börjar dela upp namnet Södertälje i liksom delar, i Söder och Södertälje. Så skulle man kunna tala om att det är något annat än enkla värde. Men det gör vi inte. Vi tänker oss att Södertälje är ett namn. Så för att lösa problemet med det här så behöver vi titta på andra normalformer. Och andra normalformen, för att kunna förklara vad den betyder, för att kunna definiera andra normalformer, så behöver vi börja med att prata om något som heter funktionellt beroende. Functional Dependency, och då heter det FD, så att den förkortningen kan man bra känna till också. Vad är ett funktionellt beroende? Jo, det är att värden i tabellen på en rad hänger ihop. Och vad då hänger ihop? Ja, ta till exempel det här med stad och folkmängd. Hur många invånare är det i Södertälje? Jo, det är 50 000. Och hur många invånare är det i Södertälje sen då? Ja, då är det förstås fortfarande 50 000. Så att bara för att jag skriver Södertäljes invånarantal flera gånger, så länge man inte har skrivit in fel, så kommer det vara samma antal invånare i staden hela tiden. Och det där är ett funktionellt beroende. Att står det Södertälje på en rad och sen 50 000 på den raden? Ja, om det står Södertälje på en annan rad, då kommer det att stå 50 000 där också. Det vill säga att värdena hänger ihop på det här viset. Och då har vi alltså ett funktionellt beroende mellan stad och folkmängd. Och notera nu att funktionella beroenden går åt ett håll. De är inte dubbelriktade. Jag kan ju ha en annan stad här. Arboga till exempel, som också har 50 000 in. Och då kan det ju stå 50 000 där och Södertälje där, och sen kan det stå 50 000 där, men då står det Arboga. Så att det går ingen pil tillbaka. Och om vi tittar på vad ska vi säga, den definition, om vi ska försöka vara lite matematiska. Ett attribut A bestämmer ett annat attribut B. Och när jag då säger att A bestämmer B, ja, då menar jag just den här bilen A till B, eller att B är funktionellt beroende av A. Om det alltid är så, jag kan till och med säga om och endast om, som man brukar göra i matematik. Om det alltid är så att, ja, anta att jag har två olika rader. Rad 1, vi kan kalla den R1, och en annan rad 2. Om R1.A är lika med R2.A, det vill säga att om till exempel staden på rad 1 är lika med staden på rad 2, ja, som till exempel Södertälje och Södertälje, då måste också B stämma överens. Det vill säga R1s folkmängd i det här fallet ska vara lika med R2s folkmängd, eller B i det här fallet.
Det vill säga att om R1.A är lika med R2.A så är R1.B lika med R2.B. Annorlunda uttryckt att värdena hänger ihop. Stad bestämmer funktionen. Eller i alla fall att A bestämmer B. Egentligen är det där inte riktigt sant, för att jag har skrivit ett attribut A. Och egentligen så är det ett attribut A eller en kombination av flera attribut. Så att här kan man då stoppa in eller en kombination av attribut. För tittar vi till exempel på när vi köper varor här till ett visst pris. Bilar från Volvo kostar 100 000. Ja, bilar från Volvo kostar alltid 100 000. Och då är det alltså vara och leverantör tillsammans som bestämmer pris. Okay. Och tittar vi nu på vilka funktionella beroenden vi har i den här tabellen. Ja, då kan man titta på de olika kolumnerna. Jag kan rita upp dem på det här viset som små lådor. Vara, leverantör, pris, stad och folkmängd. Och då hade vi sagt redan att staden bestämmer folkmängden. I Södertälje bor det alltid samma antal invånare. Ja, det är klart, det kan ju ändras över tid. Om det flyttar in fler personer i Södertälje så att nu bor det 60 000. Ja, då kommer det att stå 60 000. Men så länge man inte har gjort fel i databasen så kommer det att stå 60 000 överallt. Så att för ett visst värde där så är det alltid samma värde där vid ett visst tillfälle. Okej? Okay. Och sen sa jag också att vara och leverantör tillsammans bestämde pris. Sådär. Men har ni några fler funktionella beroenden som ni ser i den tabellen? Leverantör ger stad. Ja, leverantör ger stad. I alla fall om vi tänker oss att Saab bara ligger i Södertälje. Varje som är firma ligger i bara i en stad. Saab är ju egentligen utspridda. Han har ju nästan en Linköping och Karlskrona och Malmö. Men i det här fallet tänker vi oss att leverantör bestämmer stad. Okej. Okay. Man skulle kunna tänka sig i alla fall ett beroende till att Saab ligger ju i Södertälje som är en stad med 50 000. Och Saab kommer alltså hela tiden att ligga i Södertälje som en stad med 50 000. Men det här Saab ligger alltid i en stad med 50 000. Så att det finns då, i och med att det finns en koppling från leverantör till stad och vidare till folkmängd, så kan man rita ett beroende här från leverantör till folkmängd. Men det är väl lite optionalt, för vi ser ju ändå att vi kan rita ut det där, men det finns ju ändå via den där. Så att har man ett, som man säger, transitivt attribut, ett transitivt beroende som går här från dit och vidare dit, då kommer det också att finnas ett direkt automatiskt. Så! Funktionella beroende. Ja, det var nästan rätt. Egentligen så blir det ett litet krångel med det här, för att om vi har sagt att Södertälje bestämmer folkmängden, eller Södertälje bestämmer 50 000, så stad bestämmer folkmängden, då är det enligt vår definition här också så att staden plus priset bestämmer folkmängden. Vadå staden plus pris? Ja, säg så här. Södertälje. Hur många personer bor i Södertälje? Av 50 000.
Södertälje och vi har köpt någonting för 3 kronor. Hur många bor i staden Södertälje då? 50 000. Södertälje. Och vi har köpt något för 150 000. Det var från Saab och det var bilar vi köpte. Hur många bor i Södertälje då? 50 000. Om man lägger på ytterligare information. Till exempel. Stad, pris och vara. Så har vi enligt vår definition här ett funktionellt beroende. Från, jag ska säga, från vara, pris och stad till folkmängd. Vad sa jag? Vara, pris och stad till folkmängd. Ja, det där var ju lite dumt för att vad ska vi bry oss om det där för? Det var ju bara fånigt. Så att det vi gör är att vi inför en ny definition, ett nytt begrepp som vi kallar fullständigt funktionellt. Utan en massa extra saker inbakade. Så att det här funktionella beroendet från vara, pris och stad till folk, det är ett funktionellt beroende, men det är inte ett fullständigt funktionellt. Alltså ett fullständigt funktionellt beroende, eller FFB. Ja, det är om vi har ett funktionellt beroende. Och vi kan inte ta bort några kolumner. Det vill säga att definitionen på detta det är att A eller B som har vi lika. A är fullständigt funktionellt beroende av A. Och vi kan rita det med bil på det här viset också. Då, bara för att bara för att råna till det. A bestämmer B. B är fullständigt funktionellt beroende av A. Om och ända står det. B är funktionellt beroende av A. Och B inte är funktionellt beroende av, nu skriver jag matematiska, av någon äkta delmängd. Vadå äkta delmängd? Jo, en äkta delmängd, det är när man har tagit bort någonting. Och äkta är för att ja, en mängd är en delmängd av sig själv, enligt definitionen på delmängd. Men äkta delmängd har man tagit bort. Så att om jag kan ta bort någonting här och jag fortfarande har kvar det funktionella beroendet, då är det inte ett fullständigt funktionellt beroende. Och uppenbarligen var det så att man kan ta bort vara, man kan ta bort pris. Jag kan ta bort allt utom stad. Så vara, pris, stad till folkmängd är inte fullständigt funktionellt beroende. Men tar jag bort vara och pris så att det blir som det var förut, ja, då är det fullständigt funktionellt beroende. Och i fortsättningen så talar vi bara om fullständiga funktionella beroende. Ifall jag glömmer bort att säga det där med fullständigt så menar jag egentligen fullständigt funktionella beroende. Så de här fåniga grejerna med vara och pris, det gör vi inte. Det är bara fullständigt. Okej? Man kan ju fortfarande ha ett funktionellt beroende på någonting som är sammansatt. Till exempel vara och leverantör som bestämmer pris. Ja, där går det inte att ta bort någon av. Har jag bara kvar leverantören? Nej, funkar inte. Har jag bara kvar varan? Nej, funkar inte. Så jag behöver både varan. Okej, hänger med? Fullständigt funktionellt beroende. Och jag ska lägga till ett ord till här, determinant. Determinant, alltså determines på engelska, bestämmer. Ja, det är det som pilen går ifrån.
Så att i vårt exempel här, så till exempel leverantör är determinant för stad, stad är determinant för folkmängd, och i det här fullständiga funktionella beroendet på vara och leverantör och pris, så är det vara och leverantör tillsammans som gör det här. Okej? Okay. Bra. Innan vi nu går vidare och börjar göra uppdelningar här och prata om andra normalformer och vilka krav andra normalformer lägger på, så ska vi ha en liten kort övning här om fullständiga funktionella beroende. Övningen går ut på att titta på en tabell och säga vilka fullständiga funktionella beroenden finns i denna tabell. Och tabellen ser ut så här. Den har kolumnerna A, B och C. Och så ska jag skriva in lite exempelvärden här. 1, 2, 3. 2, 2, 3. Och 3, 4, 3. Och jag kan till och med rita upp A, B och C på liknande sätt här. Och så att jag kan rita pilar emellan dem för att fullständiga funktionella. Och ta en minut och fundera på vilka fullständiga funktionella beroenden finns i den tabell. Samma värde här ger alltid samma värde. Ja, det låter rimligt. Något annat? Om jag säger så här, kan vi ha ett funktionellt beroende från till exempel C till A? Nej, ja, det går ju inte. Varför går inte det? Det är de olika värden. Ja, tre står där, ett står där, tre står där, men nu står det två där. Så att, nej, det kan vi inte. Kan vi ha ett andra ordet från A till C? Ja, det låter ju rimligt. Då är det olika värden hela tiden, så att då blir det ingen möjlighet här till att det står ett där, tre där, så där, där, sju där. Mm. Så kan det vara. Något annat? A till B. Ja, i så fall även A till B då. 1 ger 2, 2 ger 2, och det är ju inte dubbelriktat, så att 2 ger 2 och 2 ger 1 skulle man. Så skulle man kunna säga det. Något annat? C till B. Nej, det går inte. Varför går inte det? Ja, det är B. 3 ger 2, 3 ger 2, bra. Men 3 ger 4, nej, det stämmer. Så, håller ni med om det? Är detta de fullständiga funktionella beroenden som finns i den här tabellen? Alltså om den här tabellen är klar, att det inte kommer in några mer värden, så är det då? Ja, det är ju problemet det här, att det finns ingenting som säger att jag sedan lägger in en ny ram. 3, 17, 128. Och så stämmer inte längre A till B, eller för den delen A till C. För att det vi gjorde här var att vi tittade på de data som just vid det här tillfället råkar finnas i tabellen. Och det funkar ju egentligen inte att bestämma fullständiga funktionella beroenden utifrån det. Utan de fullständiga funktionella beroenden handlar ju om vilka data som alls kan finnas i tabellen.
Så att vi vet egentligen inte vilka fullständiga funktionella beroenden som finns här. Vi vet att det inte finns ett beroende därifrån och dit, från C till B. Det vet vi att det inte finns. För att det motsäger som datorn. Ja, det skulle ju kunna vara att det egentligen finns när man skriver fel. Men om man inte har skrivit fel så kan det inte finnas. Så att de här kryssen, ja, de är ju rätt uträckta. Men för att bestämma fullständiga funktionella beroenden så måste vi titta på tabellen och bestämma oss för vad betyder A, B och C. Så att det räcker inte med att titta på data utan man måste bestämma sig för vilka data går det överhuvudtaget att lägga till det. Och då kan vi egentligen gå tillbaka till vår exempeltabell här med Södertälje med mig. Och ja, om tabellen nu betyder att i Södertälje finns det just nu 50 000 invånare, då har vi ett fullständigt funktionellt beroende från Södertälje till 50 000, det vill säga från stat och folk. Men om det här betyder något annat, säg till exempel att det vi lagrar här är inte folkmängden i Södertälje just nu, utan här är folkmängden i Södertälje den dagen vi började köpa bilar från Saab. Då kan det ju mycket väl vara olika folkmängd i Södertälje på olika rader. Och då har vi inte ett funktionellt beroende från Saab. Så att det räcker som sagt inte att titta på datan, utan man måste veta vad betyder det här. Och betyder det någonting lite annorlunda, då ändras de funktionella beroenden. Det är ungefär som nycklar i tabellen. Till exempel kanske jag tänkte mig att A var nyckeln. Ja, det kan man ju tro. Ända tills jag ser den där nya raden. Så att för att bestämma nycklar måste man veta vad vi kan lägga i tabellen. Och för att bestämma fullständiga funktionella beroenden måste man också veta vad kan vi ha i tabellen.